Hallå, hallå, välkommen till GTA! Här sitter vi två finklädda herrar. Ja, du är jättevacker. Ja, tack. Titta i first person på dig här. Ska vi se, vad har du köpt jackan någonstans? Vad är det för designer? Ja, där borta hittade jag den. Någonstans där det står café där. Ja, ja precis. Okej. Okay. Det är tråkigt. Vad taskig du är. Så jävla tunt jag. Okej, nu går vi skitnödigt framme för vi har gjort någonting bakom. Ja, vi har gjort någonting här. Ja, någonting skiter på mig. Ja, någonting ryskt finns det här faktiskt. Vi har tagit på våra finaste YouTube-ryskkläder. Ja, det har vi. Kunna titta på våra nya fina ryssbilar. Vi kan börja med din fina vita här. Ja, det här är min. Den heter Rune, heter ju modellen. Ja. Mycket bra namn, ja, tycker jag. Ja, faktiskt. Jag gillar ju det här du har här. Ja, där. Du menar det som jag har gjort nu eftermiddag bara, när jag var inne på Rusta och köpte kartong. Ja, precis. Jag har faktiskt sett en bil som hade sådär en gång på riktigt. Var den på riktigt? Det var en Volvo hade sådär faktiskt en gång. Kartong, kjolpaket. Men jag tror det funkar lika bra som metall faktiskt. Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag absolut, och så gör det ingenting om man kör på saker, det blir inte så dyrt då ändå. Nej, det är bara byta ut, det är ju ett kit man har hemma bara så. Ja, den här bilen kostade 140 000 och den sportklassik och den går att slida jättemycket med den här. Yes! Jag håller på att krocka in i mig, hör du? Ja, men det är vi ju ryssar så att vi bryr oss inte. Nej, just det. Förutom ifall jag inte filmar dig med min frontkamera och lägger upp på just YouTube. Just det, precis. Men så här bra kan man störa med den här. Nu håller jag bara in gasen och trycker till vänster. Gör du då? Jäklar. Det är så jävla bra donut maker. Donut maker? Mm, får se när du donut maker. Oj, nu är jag stå i vägen. Oj då ska vi se. Ja, jäklar du. Jag tänker på Ronny och Ragge när han är på grusdagen. Ja, men. Fan, det här var ju skitbra. Kan man, hur siktar man? Oj, det slår ut rutan. Nu siktar jag va? Ska se. Ja, nu är det Ronny Ragge. Det är bra det. Ja, ta fram fingret så kan du peka finger också. Det är coolt. Då ska jag se. Då måste jag scrolla till fingret ska jag göra här. Ja, exakt. Ska jag titta på det här i first person när du pekar finger och vi. Ja, då ska vi se. Vilken knapp var det nu? Siktar jag nu? Nej. Nu så. Där. Åh, så jävla cool är du. Fy fan vad dåligt. Där, nu är man häftig, vet du. Nu får vi se vad bilarna går för då, ifall de är snabba kanske. Ja, jag har försökt rusta upp så mycket som jag kan i alla fall. Ja. Jag har bara sladdat lite här utanför så vi vet ju inte riktigt hur snabba de är egentligen. Nej, let's go. Jag körde bakom dig men. Ja, jag kommer. Ja, ska bara sladda iväg här bara för att vi är i Ryssland och då gör man så. Ja, det är jättelikt Ryssland i öknen i Ryssland. Ja, precis. Bakifrån så ser det ut som att din bil är så låg så kjolpaketet ligger emot marken. Ja. Den här låten blir snabbare när man åker snabbt. Vad sa du? Låten går snabbare när man åker snabbt här. Ja, du håller in tutan. Ja. Ja, du har den tutan, ja. Fan, hinner inte fatt dig. Nej. Det är ju fan mina cardboards alltså. Det måste vara det. Ja, det måste det vara. Det tror jag också. De väger ingenting men de ser så jävla coola ut. Jag tror du körde ifrån mig till och med. Nej men vad fan, det är inte sant. För du har ju mer turbogrejer i din bil. Men jag har ingen vinge, om det är den som gör det kanske. På riktigt. Kan vara så. För du blir bara, men nu ser jag inte ens vad det är för färg på bilen för du är så långt bort. Förut såg jag kjolpaketet till och med. Ska vi rejsa en gång? Där var du. Ja, det kan vi göra. Ställer mig här. Vi kan ju åka till någon, är det inte någon flygplats här? Där uppe. Ja, vi har motorvägen annars. Men vi kan resa till motorvägen också. Ja, det kan vi göra. Mm. Tutar han. Är du redo? Ja! 3, 2, 1, kör! Jag fick turbo! Det fick du faktiskt. Du fick en så här boost i starten som i Mario Kart. Ja, precis. Skitbra, tack så mycket. Men det nu var vilken som timing på. Det var också. Oh. Ja. Men alltså, jag kan ju inte vara snabbare för att jag har en sån cardboard spoiler. Det kanske curb boost där då. Åh.
hinner inte ifatt. Nej, men det är sjukt. Det är sant. Vi får åka in till Pimpen i stan så får jag kolla ifall jag missar. Wow, det var jävla, såg det inte. Den höll. Cardboarden höll. Gjorde den där? Jag har smörjt in den med bäverolja. Ja. Oxfilé. Som en oxfilé till biltvätten och står och gnor med den. Oh, jävlar vad du hoppar. Visst var det snyggt. Och sen på fyra hjul igen. Fy fan vad bra jag är. Det där var sjukt snyggt. Hade jag haft en stereo i bilen då hade jag spelat Tripaloski just nu. Ja! Underbart. Jag vet inte vart jag är på väg. Pimpis. Ja, ah, är det rakt fram eller? Ja. Det kan man säga. Jag skulle gärna säga att du skulle kunna åka förväg. Men det går ju inte! Jag kan inte! Nej, jag tror du är curbooster för du åkte ifrån mig. Vi åkte ungefär lika fort och sen bara stack du iväg. Vad gör man när man curbooster? Då buggar bilen ner i marken och sen går den extra fort. Vad coolt. Ja, så dunkar och slår det i bilen. Jaha, ja, det gör du ju inte här. Nej. Gör du inte det? Här har vi en pimpis. Ja, ska jag ner sväng, någonstans? Sväng första höger. Ja, för fan. Det blir bra. Typ här. Åh, jävlar. Jag sladde runt. Oh yeah! Åkte du över räcket? Ja, jag är full ner. Jag tänkte jag skulle ta en liten genväg här. Ah, då är jag också där. Ja. Nu såg jag en skugga här någonstans. Jag gjorde en 180 barrel roll och... Eller en 360 menar jag. Annars hade jag laddat på taket. Ja, det är ju... Aj, yeah! Rune Cheburek, ja just det. Cheburek! Så jävla fint. Det betyder någonting. Det betyder nog chipuppi. Chipuppi kan det vara, ja, precis. Ja, jag ska se om jag kan byta... Bromsar. Alltså, det fanns en del spoilers i den här också, men det är de gamla vanliga racing-spoilerna. Det är mycket coolare med cardboard. Ja, precis. Jag ska dra på en, för jag hade all trimning på här. Jag drar på en spoiler, ja, bara för sakens skull, så ska vi se om det gör någon skillnad. Spoiler alert. Så. Nu så ser jag att dörren öppnas här. Är du ute? Nej, jag är där inne. Jag ska ändra färg här. Så jättebra färger kan man välja här. Jaha. Här blir bra. Så, titta vad fint. Jag kan välja två olika färger nämligen. Ja, just det. Trim color här inne. Oj, oj, oj. Det har jag inte ens tänkt på. Inredningen. Ja, rött ska det vara för det är smooth. Det är ryskt. Ja, så. Satt lite grönt nu är du ute. Rosa och grönt. Vad gjorde du? Oh, titta vad fint det blev. Jag är nöjd. Nu måste vi testa här. Ja. Vad gjorde du nu då? Satte dit en vinge. En jätteliten vinge. Vart då? Ja, där! Längst bak. Det var pytteliten. En liten ankert. Ja. Vi provar igen då. Ja. 3, 2, 1, kör! Oj. Hello! Du kör ju ifrån mig! Det är cardboarden! Det är lättare! Jag väger ingenting! Vad fan? Vad konstigt! Det här var ju orättvist! Ja! Du, jag skulle vilja kika på en sak nu när vi är i stan. Det finns ett kontor som man har till när man är så här high-end kontor med cylindrar. Kan vi åka dit? Ett high-end kontor med cylindrar? Ja, kontoret är fyra cylindrar. Gjort som fyra cylindrar. Okej. Det var hotellet vi bodde på nämligen. Mm-hmm. Vi var i Los Angeles. Ska jag berätta för tittarna att jag har varit i Los Angeles för nyligen. Och då bodde vi... Hittar du dit? Nej, jag gör inte det. Jag vet inte vart det är. Jag tänkte man ser silhuett. I see a silhouette. Det är inte den som heter höger här då? Vi ska se. Ja, jag måste... Hur är det jättehögt? Ja, det var ganska högt. Så här klassiskt här 48 våningar typ. Ja. Det var i de hissarna spelar de in True Lies med Arnold Schwarzenegger. Okej, okay. I hissen? Ja, han rider in med en häst i hissen. Och där känner jag igen. Ja, och så säger han, top floor please. Top floor. Nej, det var inte det till... Är det när han ska getta till shoppen? Nej, det är Predator. Nej. Här, kanske här? Där, är det svart? För att, ja men, kan det vara där? Nej, för vi bodde precis bredvid Maze Bank. Jaha. Så jag tänkte ifall det ligger på samma ställe här så är det ju, här är ju Maze Bank. Ja. Ja men det borde det göra i så fall. Om det finns med så ska det ju vara jämnt. Kan vara där.
Kan du ha hittat det? Ja, kanske jag ska titta. Ja. För vi har ju varit på ett turistställe där jag har varit. Med det här China Theater, vet du det? Chinese Theater heter det. Ja, precis. Den racken hittar vi ju av en händelse, har jag för mig. Ja, precis. Och så hittar vi även gamla hotell. Jo, men här är det, Arcadius. Här är hotellet. Är det det här som är här? Det här är typ precis där vi bodde. Slaughter, slaughter and slaughter. Det här är här svarta Arcadius. Slaughter, slaughter, slaughter. Jaha, det är det. Den precis, där har Whippet varit på en gång. För det där har jag för mig att han har nämnt förut. Exakt, just det där huset. Alla Ubisoft snubbar och snubbidnor bodde där. Snubbidnor? Och Arcadius, vad hette det på riktigt? Hette det liknande? Det hette Bonaventure. Bonaventure? Var ju inte ens likt Arcadius. Bonaventure. Bonaventure. Själva franska. Ja, där. Själva byggnaden var ja, det var ganska lik. Jo, men där åker hissarna upp också, ja, på sidan. Ja, just det. Det ska synas någonstans, ja. Men ja, inte animerat kanske, men att de är där åtminstone. Jo, de är med. De åker upp och ner här. Men vänta, är du där nere? Ja. Jaha. Då kommer jag ner igen då. Ja, du är på vägen. Förbannat att jag var där uppe, va? Kan jag tycka. Går du på min gata här? Randiga tröjjävel. Där är människan. Ja. Res dig upp då. Ja, spring. Ja, då sticker ifrån. Ja, då har jag sett dig. Åh, nu tändes alla rummen också. Gjorde du? Och jäklar, när jag kör first person, då funkar ju solbrillorna. Inte mina. Gör de inte det? Jag tror inte. Allting blir så här orange när jag går in i first person. Trippy, man. Ja, det var jättefint på himlen. Det var jätteorange och fint. Ja, men det här hotellet, ja, där är ju hissen. Jag fan hade sett att den där rör sig. Nej, jag har inte tänkt på det heller. Man kör ju bara förbi här. Ja, vad coolt. Och så hade vi, precis utanför vår hissa, hade vi motorvägen. Ja. Så det var coolt. Kan man åka rätt in i den från motorvägen? Ja, ja, ja. Man kan liksom hoppa av som GTA-style rätt in i Shota. Ja, precis. Men typ som kanske Terminator eller någonting. Lite så. Bara rätt in i hissen och... Det fanns en liten park. Aj! Oh, jävlar! Och en pool hade vi också. Den den flaskade vi. Jaha, mysigt. Ja, det var jättemysigt. Klockan typ 8 på morgonen var vi där och plaskade i poolen bland höghusen. Oh, jävlar. Ja, det var skönt. Kan vi komma upp här igen? Ja, här. Ja, då. Ja. Ja, det var en cool bil. Det är lätt värt 140 000. Ja, det var det faktiskt. Den är jätterolig. Vi har, ja, vi har ju hål här. Är inte där man kan köra i taket, i cylindern? Jo. I väggen jo. Här. För min hjärna såg den och sen tänkte jag någon sekund efteråt att där kan man köra in. Det är precis där det är faktiskt. För det kan ju vara skitbra med den här lilla bilen. Det känns som att den passar väldigt bra här. Ja. Ja, här har du bilen och våra kläder. Vänta i tunneln här. Ja, jag kommer. Här kommer du! Oh, jävlar. Se när du körde runt lite. Åh, nu försvann du. Jävlar, vilken snygg omkörning det blev. Ja, det är skitbra! Den är ju perfekt. Den är så liten också. Ja. Det har jag hört. Kör ju fullt. Jag ska köra first person tänkte jag i sån här snurrtunnel. Men nu är det ingen sån mer, va? Hej! Gang attack, okej. Ja, stor kille. Nej, nu. Jag vet inte. Vi kanske får köra bak igen då. Jag törs inte svara på det, så att säga. Nu är vi nere här, ja. Det är äckligt att köra första personen. Men här var det. Jo, här. Okej, Nu åkte jag i taket. Jag gassar på. Det var otäckt det var. Ska vi till höger då? Ja, där. Ja. Nu är... Ja. Ja, man ser ju inte så långt här. Fy fan, jävla skitbil. Nu jävlar! Wow! Stegen tigg i första person! Hej! Där kommer du ju! Jag tycker det är skitroligt att åka på de här väggarna. Ja, det är jättefint. Jesus! Jag kommer! Ja, det tror jag säkert. Hej! Det var coolt när det kom ut. Ja, det här passar bra här. Ja.
Det är här man är, det är här nere man har fest. Ja. I din röv! Ah! Oj, jävlar! Det blev någon bugg där. Ja, du åkte in i stolpe, va? Ja, du rubberband där bak så att jag åkte in i det igen. Jaha, okej. Okay. Det är bilarna som har gjort. Det måste vara det. Nej, men de här skulle jag verkligen rekommendera om man vill ha en kul bil att köra runt med bara. Ja. Kolla liksom vad man kan... Getaway in Moskva. Finns de filmerna? Det borde göra det. Det gör det säkert. Det finns en Getaway i Stockholm och så Getaway i Moskva. Ja, det finns fler så här hemmagjorda grejer också. Ja. Typ så här Getaway in Skövde eller något. Nej, gör det. Ja, det finns massa så här. Folk har gjort själva med sina 740s. Din bil går fortare än min. Det är för att jag tutan och cardboard. Det skulle inte förvåna om den blev snabbare med kartongen. Om man har hela kartongkittet så går den lite fortare. Vi får testa den en annan gång om man tar bort alla. Då får vi se om det... Oj, fan också! Snyggt där! Helvete! Ja. Med den failen så säger vi ajöken, ajöken. Vi hörs imorgon i något helt annat. Ha det bra allihopa! Hejdå!